Här är en massa glada tävlande på min Chris Facebook. Här står jag och här är Ian. Hej. Jag har tagit med Ian för att han är den bästa vinnardragaren i Sverige. Är det så? Ja, det tycker jag. Och vi ska dra en vinnare. Ja. Och då har vi gjort så här för att ni inte ska tro att vi fuskar. Att här har vi en slumpgenerator. Slump. Och då ska man skriva in ett nummer här. Och ni var 190 pers faktiskt som var med och ville vinna vårt fina merchpaket. Så då skriver jag en etta. En kvalitets-tv det här. Jan har... Då trycker jag på musen. Nu ska jag trycka på musen. Vänta, så blir det spännande. Okej. Okay. Trycker på igen. Nu trycker jag. Ja. 100 nummer 137 vinner. Då ska grattis nummer 137. Ja. Och då blir det min uppgift då att räkna vem som är nummer 137. Och det kommer jag ju inte göra nu när jag filmar, för det tar en jävla tid. Så jag återkommer strax. Det var min katt Trixie som tycker det är väldigt spännande med den här tävlingen. Jag befinner mig nu hemma på tävlingskammaren där jag har räknat ut vem som är nummer 137. Det kunde ha varit Henny Johansson, men hon var 136. Det kunde ha varit Thomas Hellström, men han var 138. Istället är det... Du. Rasmus! Jävlar, vilken dålig skärpa det var. Rasmus Anduri har skrivit... Nu har man delat lite kärlek. Det betyder att du vinner ett superduper merch dunder paket av Mimikry. Tack alla som var med och tävla. Det var spännande och roligt som vanligt. Vi kanske kör en till tävling ganska snart. Vi skickar ett paket på posten till dig, Rasmus. Hej då!